Här är några tips till dig som använder din dator för videomöten. Använder du den inbyggda mikrofonen som finns i datorn så tar den upp väldigt mycket bakgrundsljud från rummet och andra störande ljud. För att du ska hjälpa till med att skapa en bra ljudmiljö för övriga mötesdeltagare ska du använda en extern mikrofon. Bäst ljud får du om du använder dig av ett kontorsheadset som har en mikrofonbom. Har du svårt att använda headset kan du använda en mikrofon som har en gateway. Då stänger mikrofonen automatiskt av ljudet när du inte pratar och öppnar upp ljudet igen när du börjar prata. Det är även viktigt att tänka på placeringen av vart du har datorn i rummet så att du inte sitter med ryggen mot ett fönster. Det gör att du blir en svart silhuett mot ljuset. Bäst är om du sitter med ett fönster framför dig så att ljuset hjälper till att belysa ditt ansikte. Har du inget fönster kan du istället använda en LED-lampa för att belysa ditt ansikte så att kameran kan göra en bra video. För att det ska se ut som att titta rakt fram och in i kameran istället för att du hänger över datorn så är tipset att lägga upp datorn i bakkant. Då lyfts kameran upp och du får en bättre kameravinkel. Bäst är att du har en bakgrund i ditt videomöte. Det kan vara en vägg som är målad eller tapet eller lugna mönster. Undvik att använda de inbyggda bakgrunderna i videotjänsterna eftersom det inte fungerar bra. Bakgrunden kan göra att du eller del av dig försvinner under videomötet. Har du inget ståbord tillgängligt men ändå vill stå upp under mötet så är tipset att ställa en stol på skrivbordet och sen ställa datorn på sitsen för att få upp datorn i bättre höjd. Det är alltid en god sed att ha kameran påslagen under mötet eftersom det skapar en trevligare stämning när alla kan se varandra under mötet. Har du frågor om vart du kan få tag i hjälpmedel till en dator för videomöten så kontakta din närmaste chef.